var det en ny dag. Underbart. Underbart. Helt molnfritt. Men, har det sovit gott eller? Det har sovit skitbra. Alltså jag kan tänka mig att sova här. Kom till. God morgon. Vad ska du göra? En bra. Det är klart. Jag kommer. Det blir rätt coola bilder för lite längre. Oh baby. Sov du bra? I love you too baby. I love you so much baby. Rainbow. I do it every day for people. I decide what to do and what to decide what to not to do. Vad ska du göra, Viktor? Du har det naken? Jaha. Är det kall? He goes a hero. Vad ska vi göra nu efter bilden? Tog. Pulka. Ja, vad ska vi åka på? Fästning. Där uppe ska vi åka. Det är ganska brant. Är du nervös, Viktor? Nej. Jag är ganska nervös. Är du det? Ja. Nej. Det kan hända så mycket. Kanske kommer en björn eller något. Ja, det är för ett halvt. Kolla till, det är redan blod här liksom. Vad är det här? Hej då! Är ni redo? Vi kommer inte någonstans. Ska vi ta en till försök? Vi tar en till. Ett. Oh shit. Holy shit. Kom ner den. Fire. Alla är trötta i benen som tusan efter pulkåkandet och nu ska vi 5 timmar hemåt tror vi tar. 4 säger Viktor. Jag säger 5. Och 3 säger du. Ska vi pausa? Det tar det 5,5. Okej, 5,5, 5 timmar och så 4 timmar. Då ser vi vem som har rätt. 13:30 var den. Linus är nästan nere. Där är Linus. Fortsätter vi ner. Nästan helt nere efter, jag tror det tagit 4 timmar. Vi kan inte blogga mer för jag måste hålla balansen. Linus? Ja? Vi gjorde det! Ja, vad skönt! Fy vad vi har kämpat nu! Vi var först ner. Det tog längst tid för oss, men vi var först ner. Lista ut det. Det här är glädje. 20 kilo på rim, 11 kilometer. Nedförsbacke och uppförsbacke. Dina ben känns ut- och invända. Jag känner mig stolt av mig själv. Trolltungan avklarad. Och nu är det dags för barn i sjön. Mina fötter gör så sjukt ont. Det går som jag skiter på mig. Men nu ska vi äta.
Odda grillen. Riktigt fin utsikt. Det blir nice. Det är fågel. Hej då fågel. Nu har vi köpt en god pizza. Vad lägger du på för sås? Banäsås runt hela. Den ser riktigt god ut. Vill du ta lite sorbet? Kan jag göra. Food is the king. God morgon! Nej, god natt. Här har vi kört i 4 timmar för att vi ska sova hos Viktors föräldrar. Linus föräldrar. Oslo! Oslo! Vi är i Oslo nu förresten. Hej då! Riktig läskig person som förföljer alltså, mig. Han ser läskig ut. Men Viktor, varför är jag så suddig för? Kommer jag zooma? Ja, efter 5 timmars vandring till Oslo. Jag är tjock. Jag har alla slags behov en människa kan någonsin ha. Det ska bli skönt att sova. Alltså, hallå! Hej! Kom, Kristoff! Jag hoppas att jag jobbar i resan. Jag hoppas att jag tar ett sånt. Vi bor i år i Sunnina. Det var ju långt över berget. Aha! Gulligar! Nej, inte så jag såg det sist. Men vad gör du? Vad mysigt ni har.